Ja, här har vi då elprispilen och videon som visar hur man installerar den. Och här har vi tre exempel på olika elprispilar vi har byggt i olika färger. Så man kan välja lite och vraka som man vill. Och när pilen står uppåt så innebär det att vi har ett dyrt elpris. När pilen står åt sidan så innebär det att vi har normalpris. Och när den står neråt så har vi ett lågt pris. Och vad som är dyrt och medel och lågt det bestämmer du själv i ett webbgränssnitt som jag då tänker visa hur man sätter upp här. Så häng med! Börja med att plugga in den medföljande USB kabeln och sen går du till en dator eller en telefon och så kollar du under dina wifi nätverk. Där har det nu dykt upp ett nytt nätverk som heter då elprispilen. Så vi går upp och titta här. Så ser ni, Jajamän, där har vi elprispilen. Väljer vi det. Och när du väljer den så kommer det automatiskt poppa upp en ruta då, något som kallas Wifi Manager. och Det använder vi för att då lägga in elprispilen på ditt hemma wifi som du är hemma hos dig. Och när den här rutan dyker upp så väljer du att trycka på knappen där, ”Configure Wifi”. Då dyker dina nätverk upp och ditt hemmanätverk ska synas där. I mitt fall så är det Alter 3G. och så har lite andra nätverk, de kan vi strunta i för tillfället. Det gäller att det är ett 2,4 GHz nätverk du kopplar upp mot, men det är nästan alla wifi-nätverk. Men ge ditt lösenord som du kan själv till ditt wifi-nätverk och så trycker du på save sen. När det är gjort så är det bästa att starta om elprisbilen. Så det är bara att dra ur kabeln och så stoppa i den igen. Nu då så försvinner det här nätverket elprisbilen. Det finns inte kvar utan nu har den kopplat upp sig på ditt hemmanätverk. Bekymret är att vi måste ha ett sätt att ta reda på vilken IP-adress den har fått. Så jag har gjort en liten specialare här. Så om du tittar nu under dina nätverk så har det dykt upp ett nytt som bara heter en IP-adress. Och Det är den IP-adressen som du då har fått från din server. Nu då ska du alltså vara uppkopplad på ditt vanliga hemmanätverk, eh, som i det här fallet, nu är 3G. Och Sen är den adressen där, den ska du inte koppla upp till, men du ska skriva ner den, du ska skriva ner den i din browser. Eh, så Starta ett browserfönster och så ger du den IP-adress du har fått. Då. I mitt fall så är det .71 på slutet, men du har fått något annat. Och nu då så är vi inne i själva webbgränssnittet där man eh, kalibrerar upp grejerna. Eh, det första vi ska göra det är om eh, att se till att mata in de här eh, standardinställningarna för servot. Eh, och det står redan förinfyllt vad det ska vara då. Detta har jag redan gjort eh, förhoppningsvis när du får lådan. Men eh, du kan mata in dem en gång till där så är vi helt säkra på att de värdena är rätt. Eh, när det är gjort så kan vi då kontrollera servot här, så att när det går till 0 så ska pilen vrida sig till 0 grader. Och när vi vrider till 180 så ska den vrida sig till 180 grader. Och 90 så ska den bli nästan 90. Det blir inte helt exakt, det är inget precisionsinstrument, men eh, ja, den visar klart vad som är upp, ner och mittemellan. Och det ser ut så här. Och tycker du då att ja, men den stämmer inte helt, eh, de här lägena 0 och 180, då kan du liksom fingira lite på de här servoinställningarna då. Så att det blir mer exakta värden. Så att om du går upp och går ner typ 10 grader där på min och max så kan du ja, trimma in just ditt servo så att det blir så, så bra som möjligt då. Och sen trycka på save helt enkelt. Men grundinställningarna då ska det bli hyfsat i alla fall. Nog om detta! Nästa grej vi har det är då själva eh, Ställa in då våra elpriser. Och det gör vi då eh, längst uppe i eh, den här rutan och då börjar vi välja vilket elprisområde vi bor i då. Och jag trots att jag pratar göteborgska, jag bor i det dyraste som är Skåne som heter 4 då. Och som exempel nu då vad jag tycker är billigt elpris, vilket är helt galet om man hade bott i Norrland. Det vill säga att, att 100, under 100 öre per kilowattimme, då tycker jag att pilen ska peka neråt. Så då ställer jag in det i menyn där. Och sen ställer jag in även då... Vi börjar med det här. 100 och sen... Vad som är dyrt då, det tycker jag i mitt exempel där, det är över då 200. Så att mellan 100 och 200 då kommer pilen peka åt sidan och är den under 100 så kommer den peka neråt. och är den över så kommer pilen peka uppåt. Och när vi trycker spara nu så kommer pilen flytta sig till rätt position och sen så har den en inbyggd klocka så att vi, vi kontrollerar mot en, en tidsserver så att en minut över klockan varje eh, jämn timme så kommer den checka vid eh, aktuellt pris och så kommer den brida pilen rätt då. Eh, och, eh, ja, så den, kommer hämta, de, den hämtar aktuellt pris från en server då. Och det är Nordpolspriser priser som jag utgår ifrån. Eh, sen finns det en funktion till här för avancerade användare. Det är den här... Eh, vi pratade om att den visade vilken IP-adress elprispilen har fått. Man kan stänga av den funktionen så att den inte eh, exponerar den adressen då. Eh, Fördelen med det är, det är då att den inte syns och nackdelen är att du kommer inte hitta den så enkelt igen sen om du vill ändra inställningar. Det går, finns andra sätt, man kan gå in i sin router, man kan köra speciella appar för att liksom ta reda på vilken IP adress den har fått. Men det är därför jag satte in som avancerad användare där att vill man slå av den så går det att göra då. Men det gäller att man har koll på hur man hittar tillbaka. Alright. Eh, den lilla blåa länken där går till firmware-uppgradering, uppdatering och det är om jag då hittar på nya funktioner så går det då enkelt att uppdatera din elprisbil här. så Man bara klickar där och så kommer man till en speciell webbsida där man då kan ladda upp en så kallad BIN-fil med färdigkompilerad mjukvara. Och sen efter en omstart så är då elprisbilen uppdaterad. Och nu kör vi redan senaste versionen då som är 1.0.1 Och det visar även i webbgränssnittet där nere att det, vilken version vi kör då. Så att då kan man hålla koll på det om det har kommit något nytt sen. Ja, det var det hela. Det funkar jättebra och vill ni testa så hör av er så kan ni köpa köpa denna billigt. Jag inkluderar en styck USB-kabel Men själva USB laddaren, mobilladdaren som behövs den får ni hitta själva i det här gömmer